And alguém no papel. Olá, nome do take. Till du min mobil, eller? Vad har du gjort? Kom nu, går vi ner till snusbutiken här. Nu ska vi till snusbutiken. Ja, jag finner. Vi åker till snusbutiken. Det här kommer att bli en lång bil. Ska vi se. Åker man ner här nere nu? Ni som är lite intresserade av snus nu. Så var vi där? Nej. Det är nog inte där då. För man går igenom hela Emporia. Man ska åka plan 2 ner här. Det kan man väl också göra här. Åka lite rulltrappa och sådär. Kolla. Filma. Man kan inte åka ända ner. Man kan bara åka till tredje våningen från nedersta plan, men man kan inte åka ner till första plan från tredje våningen. Nej, det kan man inte. Vet du varför? Nej. Det är förmodligen för att de vill att man ska gå på alla. Ja, de vill att man ska gå på alla. Och här är någon inredningsbutik. Ni som gillar att inreda och så. Servera. Ja, servera. Ni som gillar att inreda hemmet och sådär. Det går bra det också.
Härligt, det här finns många butiker inne på Emporia. Det är så härligt. Vlogg med Pompeo. Man är här nere nu. Nu är vi på plan 1. Nu är vi här. Nej, så jag åker lite rulltrappa, tycker jag. Johan Leijer, som är YouTube. Var det här vi kom in? Vänta, det kom in. Var är vi? I Dyrusvind? Då får man åka upp. Nej. Jo. På plan 2. Ja. Ja, ja. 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 Bara höra om man får lov att filma här inne på snusbutiken, ni som är intresserade av snus och så. Man måste gå till det här. Hallå. Är det okej om man filmas nu så och lägger upp på YouTube? Va? Så man får lov att filma och lägga ut? Alltså, vi kan inte göra det. Va? Vi får inte. Men du som kund kan fota och filma. Aha, fota och filma. Ja, det är bara vi som inte får göra reklam så. Aha. Ja, så ni kan göra det. Jaha, så vi kan. Har du YouTube-kanal? Ja, jag har YouTube. Vad kan jag subscriba eller? Ja. Vad heter du? Johan Leijer heter jag. Johan Leijer, så? Ja. Nej. Utan hår. Så här, Johan? Ja, så. Leijer. Så. Ja, och där är min. Där. Ska få en subscribe för mig. Ja. Så. Varsågod, ha det bra. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Thank you.
Då går vi vidare. Det är redan lite juligt här. Men det var en som ville subscriba på min kanal inne på snusbutiken. Det var ju roligt. På kanal. Då på en kanal. Hallå? Får man lov att filma här? Okej. Okay. En stor skitrullorna om jag bara filmar den. Ser ni hur mäktig den är? Den är supermäktig. Snart är det jul också, så då får man ju göra av det bästa. Laktigt. Mysigt med julen ändå. Det är mysigt med julen. Hallå? Hej. Jag gör YouTube-video. Vet du det? YouTube-video. YouTube? Ja, jag gör YouTube. Här finns mycket roligt här inne på det. Men jag kan inte filma i alla butiker. För det är för stort. Eller hur? Det är rena storhet. Och göra YouTube. Och det är därför jag vinklar upp kameran så. Inte många kanske vill vara med och sånt. YouTube. Thank you.
här. Får vänta på mig hela tiden. Jaha. Nej, jag tog inte stryk här. Nej, jag ska... Jag bara, nej det här tar så jäkla så långt. Det tar så för himla långt till att göra det. Så att för man vill göra det bästa av det hela. Vad? Nej, jag ska fråga om jag kan... Nej, det står inte. Jo, ska jag. Jo, jag ska fråga. Jo, sluta nu. Sluta nu. Nej. Jag ska fråga henne. Sluta. Va? Ja. Nej. Nej. Sluta nu. Är det okej om man lägger upp lite, om man filmar och lägger upp på YouTube? Jag har YouTube-kanal. Absolut. Ja. Tack. Det gick ju jättebra.
Okej, okay, ja. Ta tåget hem nu och så. Ja, detta är Black Friday. Vi har ju haft Black Friday hela hela den här veckan. Ja, och så... Ja. Men det är ju här borta då. Vi går ju lite fel väg. Då... Jag tror det är där borta. Vi är ju på rätt plan. Ja, här är lite fika ställen och sådär. Och ni som tycker om lite så rena alltihopa så var det där borta. Kommer komma här vid huset. Mysigt med lite jul och stugorna där hemma. Och sen har jag varit på Ikea innan jag spelade in den här videon. Och där är lite glögg och lite smått och gott i det. Sen är jag här lite... Och sen har butik också. Mellan. Det går att hamna. Med mycket att göra. Och sen så finns det lite gott att dricka och lite sån lite Jensens buff som man ju här på en Emporia också. Sen så här är det mysigt på Emporia. Och sen så är här Emporia också, eller H&M. Ni som älskar att handla kläder och så där. Så det är rena bra pris. H&M, de som tycker om att handla. Här inne på H&M får jättegärna ha det. Här finns ju... Och så kan ni filma åt mig igen, men så är det. Nu så tackar vi för denna video. Det har redan gått 26 minuter och vi hörs och ses. Hej då!